Queens första fullängdsskiva ser dagens ljus i juli 1973. Den självbetitlade skivan innehåller 9 fulla spår och av någon anledning en skiss av Seven Seas Rye. Keep Yourself Alive och Son and Daughter är helt okej rocklåtar. Lite mer pretentiösa och progressiva låtar är till exempel My Fair King, Liar och Great King Rat som låter så här. ...1974 kommer uppföljaren som kort och gott heter Queen 2. Den har bättre sound, är lite mer välspelad och innehåller några riktiga mästerverk, inte minst March of the Black Queen. Möjligtvis är Someday One Day och Loser in the End lite svagare kort. Den färdiga versionen av Seven Seas Rye är en höjdare, precis som Father to Son. Även Sheer Heart Attack släpps 1974 och nu börjar även kritikerna gilla Queen. Det är en rätt igenom bra skiva, men den innehåller en del irriterande stilbrott. Ska man lyssna på gamla Queen-album får man vara beredd på snabba växlingar. Killer Queen utgör deras första stora kommersiella hit. Jag gillar allt på skivan och ingen låt kan representera skivan rättvist. Det här är Now I'm Here. Don't move, don't sleep, don't feel no pain. The rain running down my face. Your mind should still light up the sky. And many a tear lives on in my eyes. Down in the city just ruled me. A Night at the Opera from 1975 är så bra att man får andnöd. Den innehåller smått pretentiösa låtar som Bohemian Rhapsody och The Prophet Song och traditionell rock som till exempel Death on Two Legs och Sweet Lady. Om du bara ska äga en Queen-skiva så är det denna. Trots de höga ambitionerna är den enkla 39 en av mina favoriter. Uppföljaren från 1976 fick också sitt namn från en gammal Marx-film, A Day at the Races. Den håller samma stil men den håller inte samma kvalitet som A Night at the Opera. Skivan är rätt igenom bra och Freddie Mercury bjuder på fantastisk sång i Teo Toriate och Somebody to Love. Skivan bjuder på 2 klassiska rocklåtar, Tie Me Down och White Man, som låter så här. News of the World från 1977 öppnas med låtarna We Will Rock You och We Are The Champions. Förvisso bra låtar, men låtar man har hört förr. Skivomslaget är inspirerat av ett nummer av en gammal science fiction-tidning från 50-talet och är ett mästerverk i sig. Som skiva håller den inte alls samma kvalitet som de 2 tidigare och Get Down, Make Love ett riktigt bottom-up. Ett par höjdpunkter är Spread Your Wings och It's Late. But after all this time, the more I'm trying.
you down, yeah. Now you tell me you're leaving, and I just can't believe it's true. Efter News of the World släpper Queen två skivor som jag verkligen inte gillar alls. Den första heter Jazz från 1978. Kommersiell radio har av någon anledning plockat upp Don't Stop Me Now från den här skivan, trots att live-versionen är mycket bättre, vilket ofta är fallet med Queen. Fat Bottom Girls är den låt som möjligen håller måttet, och More of That Jazz skulle vara rätt okej om de inte förstört den med något märkligt ljudkollage mitt i. The Game från 1980 är en ytterst tveksam skiva och den första skiva där man använde syntar. Another One Bites the Dust blev en stor hit till fansens stora förvåning. Play the Game är en bra låt som funkar live precis som Save Me. Crazy Little Thing Called Love är ett mysterium och Don't Try Suicide är en katastrof. Coming Soon är en okej rocklåt. Också 1980 kommer soundtracket Flash Gordon. Jag tycker att det här är skitbra, men betänk att den bara innehåller två riktiga låtar och den ena, kort och gott betitlad Flash, är inget vidare. Men resan mellan Flash, som är öppningsspåret, fram till sista låten, The Hero, är fenomenal. The Hero är förresten rätt bra och riktigt bra live. Skivan är välspelad, välproducerad och helt underbar. Det här är dock inget för dig som vill ha pop- och rocklåtar. The Hero låter så här. Det svarta fåret i Queens katalog heter Hot Space och släpptes 1982. Put Out the Fire är en medioker rocklåt, Calling All Girls är en medioker poplåt, resten är syntetiskt trams. Helt uppenbart är man inspirerad av vad som hände i den svarta amerikanska musiken kring 1980. Men där kallet finns saknas känslan. Hela skivan räddas av Under Pressure där man lånat in David Bowie på sång. Body Language är en dålig låt med en imponerande sånginsats av Freddie Mercury. The Works från 1984 är en helt okej skiva. Exempel på riktigt bra låtar är Radio Gaga, I Want to Break Free och Hammer to Fall. Jag gillar även balladen Is This the World We Created? Så här låter Machines. ...1986 släppte Queen en mycket speciell skiva betitlad A Kind of Magic, och magisk är precis vad den är. Inte vrålbra, men mycket speciell. Den innehåller deras singel från 1985, One Vision, som var med i filmen Iron Eagle, och resterande låtar var med i den fantastiska filmen Highlander. Istället för att släppa ett nytt soundtrack-album omarbetades låtarna till vanliga albumspår. På mitt favoritspår, Don't Lose Your Head, sjunger Freddie Mercury tillsammans med Joan Armatrading och det låter så här. Remember, love strong girl. Remember, love walks tall.
The Miracle från 1989 är en blandad skiva, kanske mest känd för singeln I Want It All. Jag gillar den mediakritiska Scandal, men den absolut bästa låten heter Was It All Worth It och ger prov på Freddie Mercurys fantastiska förmåga till musikaliska arrangemang. Även texten som kommer från de övriga bandmedlemmarna är helt lysande. '91 släpper gruppen en ganska sval platta betitlad Innuendo. Titelspåret tillsammans med rockballaden The Show Must Go On är helt obeskrivligt bra. All God's People, I'm Going Slightly Mad och Ride the Wild Wind är helt okej. Och These Are the Days of Our Lives är en riktigt bra poplåt. Men låtarna är bättre än skivan som helhet. Freddie är förvisso lite tunnare i rösten, men visar äntligen prov på sitt fulla register igen. Så här låter Don't Try So Hard. Made in Heaven från 1995 är egentligen en samlingsskiva. Den innehåller nyskrivet material som Mother Love, You Don't Fool Me och A Winter's Tale. Den innehåller lite uppräddat outgivet material och även nyinspelningar från Freddie Mercurys solokarriär I Was Born To Love You, titelspåret Made in Heaven. Bäst är just Made in Heaven, Mother Love, You Don't Fool Me och den gamla The Cross-låten Heaven For Everyone. Så här låter Mother Love. I'm strong, but my heart is heavy and my hope is gone. Out in the city, in the cold world outside, I don't want pity, just a safe place to hide. Mama, please. Men om du gillar Queens musik är det liveplattorna du verkligen vill åt. Så här låter till exempel Save Me.